Välkommen till Athene-skolan. Här har ni Kristin Nilsson som är rektor för verksamheten. Athene-skolan är en fristående verksamhet som har funnits i snart 20 år. Vi arbetar för att skapa självständiga, frimodiga och kreativa elever. Vi skulle vilja bjuda på en film där ni får träffa vår personal, att ni får se våra elever och också lära känna oss lite mer. Vilka är vi och hur jobbar vi? Roligt att ni är här och kul att ni vill ta del. På återseende hoppas vi. Hej, jag heter Ida Andersson Jupiter och jag är förstelärare i matematik här på Athene-skolan. Just nu jobbar vi matematiklärare tillsammans med att försöka inspirera varandra till att jobba ännu mer laborativt och kreativt i matematik i alla klasser. Så nu ska jag visa några exempel på det. Under hökens alla vingar! Vilken är det vi får? Nio! Fyra. Blir det här nio ihop? Nej, det här blir inte nio. Vilken har du då? Hej då. Då kan du gå. Vad har du? Jag har 5. Varsågod och spring! Här inne ska ni få se exempel på hur eleverna kommunicerar kring begrepp. Här får ni se några exempel på när årskurs 2 jobbar med bråk, målar i snön och kommunicerar med varandra om vad en fjärdedel är till exempel. Så, nu har ni fått se några exempel på hur vi jobbar kreativt med matematik här på Athene-skolan. Och också på hur eleverna jobbar med att kommunicera med varandra. Något som vi vet är väldigt viktigt för begreppskunskap och att utveckla sina begrepp inom matematiken. Hej, jag heter Pavel Mansevich och jobbar på Athene-skolan som idrottslärare och fäckningslärare. Fäckning är ett ämne som alla elever på Athene-skolan har åtminstone en gång i veckan. Och det är fantastiskt bra och fantastiskt roligt. Och det är väldigt unikt för att det är den enda skolan, Athene-skolan, som har fäckning på schema i nästan hela Skandinavien. As utfall. 1, 2 och sen ska jag försöka träffa dig på sidan så då ska du flytta vapen hit. Hopp, okej? Okay. Och så på masken, hopp och där. Kolla en gång till. Hopp, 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 hopp. Bravo Saga, bravo! Hopp, hopp, hopp. Jättefint Tanzania. Bravo Saga, härligt! Såja! Logga upp! Hopp, hopp, hopp. Okej, okay. Inte masken men sida istället. Nu blev det svårt. Hopp, hopp, hopp. Ina! Fantastico! Hopp, hopp, Michel! Oulala, mamma, je ne comprends pas ta main, je suis juste ta mère, video, gars! Hopp, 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 Sodaria, brava! Hopp, hopp, snyggt, Alex! Varför jobbar du på Athene-skolan? För att jag trivs jättebra här. Vi har jättefina elever och jättefina kollegor har jag här. Så jag trivs jättebra på Athene-skolan och jag hoppas att alla som är här också gör det. Tack. Jag heter Elin och jag jobbar här på lågstadiet på Athene-skolan. Här jobbar vi mycket med heldagslärande där resursteamet och fritids är egentligen samma personer som på fritids på eftermiddagen har hand om barnen då och jobbar mot deras läroplan. Och på dagtid så går de in i de olika klasserna och hjälper till där det behövs. Just nu så sitter resursteamet här och planerar veckans behov. Och då kan det se ut så här. Går de igenom klasserna och ser om det är något specifikt som har dykt upp. Ja. Vi jobbar också med fadderverksamhet, så vi jobbar lite över gränserna,
redan är från förskolan upp till nian så tänker vi att man ska jobba så att alla känner sig trygga här på den här skolan. Det var allt för mig. Varför jobbar du på Atenskolan? Bara för jag har varit på andra skolor men aldrig trivs så bra som jag gör när jag är här och jobbar. Och trivs så bra med de jag jobbar tillsammans med och speciellt med er elever också. Otroligt roligt. Tack. Mitt namn är Paolo Sellis, jag är fritidspedagog här på Atene Fritids. Och vi är en del av det här helskolsdagslärande. Alltså det är barnen, de lär sig genom att leka och ha det kul och umgås med varandra. IBC-hallen är en bra tillgång som vi har. Vi brukar ha den varje onsdag. Och då kör vi upp och delar vi upp den här hallen för så max 20 barn kan dela med sig av olika inslag av idrott, rörelsen och samspel. För det är det som är själva grejen. Fritidshemmet, det är en samspel. Man lär sig teorin på dagen och sen samspelar man på eftermiddagen. Det är ungefär så enkelt är det. Varför jobbar du på Atenskolan? Åh, det var en lätt fråga. Jag jobbar på Atenskolan därför att jag har jobbat på så många skolor. Men jag har aldrig jobbat på någon skola där personalen och eleverna har varit så engagerade i eleverna i sitt skolarbete och personalen i sina elever. Tack. Hej, jag heter Åsa och är bild- och svensklärare på högstadiet. Jag vill visa er vårt bibliotek. I den här trappan så kan elever sitta och läsa eller lyssna på berättelser. Och vid den här gröna väggen, den kan de använda som en green screen när de filmar. Våra äldre elever, de kanske väljer en klassiker att läsa. Och då finns det på den här hyllan. Våra yngre elever hittar förstås också böcker här. Och då kanske de väljer en bilderbok. Med fina, spännande bilder i. Våra lärare har också nytta av biblioteket. För här finns det ett stort utbud av klassuppsättningar. Med böcker för alla åldrar. Och vårt bibliotek är bemannat alla dagar i veckan och hit kan elever komma om de vill ha en lugn stund. Varför jobbar du på Atenskolan? Gud, vilken bra fråga. För jag tycker att det är så fantastiskt trevliga kollegor och elever här. Hej, Linda heter jag och jag jobbar som kock här på Atenskolan. Med mig i köket har jag också Robert och Jonas. Och så är det viktigt med att servera näringsriktig och mat gjord från grunden. Och vi värnar ju om vår miljö och det gör vi genom att ha hållbar matlagning. Genom att använda oss av närproducerade produkter. Vi kör säsongsanpassad salladsbuffé. Just i år så satsar vi extra mycket på vårt vegetariska. Det innebär att vi försöker att hitta riktigt spännande vegetariska rätter som eleverna kanske vågar testa. Och att de ska bli lite nyfikna och bli lite lockade utav det. Välkommen till oss! Varför jobbar du på Atenskolan? För att jag trivs otroligt bra med att jobba här. Tack! Hej, jag heter Bodil. Jag undervisar i spanska här på Atenskolan och spanska är ju ett av våra profilämnen. Det innebär att eleverna som går här, de har spanska hela vägen. Man börjar nosa på spanskan redan när man börjar på skolan och i år 3 så dyker det upp på schemat. Sen ökar tiden man har spanska ju äldre man blir som elev. Och vi gillar verkligen att se eleverna utmanas och utvecklas och växa med spanskan genom hela sin skoltid här. Okej, okay. ¿Qué más? ¿Qué es esto? Elliot. Manzana. Manzana, muy bien. ¿Qué más? Esto es muy fácil. Es como sueco, de spanska. Tomates. Aquí. De här orangea. Som man dricker. Bebe por la mañana, sí.
Naranja, muy bien. Esto en sueco es banan. Banana och plátano. Muy bien. Vi har även ett utbyte sedan många år tillbaka med en skola på Mallorca. Och det utbytet har tagit sig lite olika former genom åren. Och som avslutning vill jag bara säga att bienvenidos aquí para aprender español y conocer más del mundo hispanohablante. Hasta luego!